allihopa och välkomna tillbaka till min kanal. Brukar jag säga så? Nej, det gör jag inte va? Hej allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Där har vi det. Idag är jag här med min Dubai-hall. Så jag har samlat allting här i en stor påse. Den går typ inte ens bära för den är så tung. Och sen har jag lite mindre påse här vid sidan om. Och följer ni mig på TikTok så har ni nog sett allt det här. Jag är typ ganska säker på att jag har visat allt. Att jag inte har shoppat mer efter att jag gjorde min sista TikTok-haul. Så att i så fall behöver ni inte kolla om ni redan har sett liksom. Eller så kanske ni vill se igen. Eller så har ni inte sett mina TikTok-videos och då välkomna. Jag kommer visa massor med fina grejer nu. Och jag kommer då hem, idag är det måndag. Jag kom hem ifrån Dubai i torsdags. Så att det var typ 4 dagar sedan. Nu är jag här i alla fall med min stora Dubai-haul. Jag tänker typ att jag kommer inte visa, berätta i ordning. Utan jag kommer bara visa upp allting. Och allting är shoppat på Dubai Marina Mall, Mall of Emirates och The Dubai Mall. Så det är på 3 olika köpcentrum i alla fall. Och även på hotellet har jag även köpt en grej på vårt första hotell vi bodde på. Jumaira Sabel Sarai heter det här hotellet. Ja, jag berättade om det i min vlogg i alla fall. Och ni får till och med se vad det var jag hade köpt på hotellet. Så jag behöver inte byta visa det här nu egentligen. Men jag kommer göra det ändå ifall ni inte har sett min Dubai-vlogg. Och jag har även en lista här nu där jag har skrivit upp pris på allting och sånt här. Så att jag ändå kommer säga priserna. Men jag kommer säga det i dirham. Alltså det är den valutan som man använder i Dubai. För att jag har inte exakt översatt liksom allting vad det blir. Men jag kan berätta för er vad det är ni ska gångra med. Så att ni enkelt kan kolla upp det. Ifall det liksom är liksom på liv och död att ni vill veta. Vilket jag förstår att man vill veta. Jag hade typ velat veta det. Hade jag sett en video hade jag nog suttit själv och typ sökt upp det riktiga priset. Så är de blir mjuk liksom. Alltså det är klart som fan man vill det. En dirham är 2,838 kronor. Så att ni kan gångra med ungefär 2,8 så kommer det nog bli ungefär väldigt exakt pris. Ja. Okej då, men då hoppar vi rakt in i den här videon och vi kan börja med det jag köpte på hotellet. Tada! Och här har jag köpt 3 stycken örhängen. För att jag gick förbi de här typ såhär i 2 dagar. Jag upptäckte dem faktiskt typ de 2 sista kvällarna i Dubai. Sen annars har jag bara gått förbi utan att se. Men sen, jag vet inte om jag hade på mig andra ögon efter det och såg de här shoppingögonen. Och jag blev så kär, jag bara nej, men jag ville typ ha i alla färger men jag bestämde mig för 3. Vi kan börja med de här. Så detta är liksom örhängen då med fjädrar och grejer. Och den här har liksom ändå en lite fyrkantig. En formen ni ser den, ja. Och alla de här örhängena kostade 60 dirham styck. Och sen köpte jag även de här som är lite mer bruna, neutral färgade. Och sen även de här gröna. Och de här sista 2 ni ser är typ som drömfångare ungefär. Och jag älskar drömfångare, jag har 2 drömfångare som hänger här. Jag har väl en drömfångare på min arm, tatuerad. Jag älskar drömfångare bara. Så att de här örhängena blev väldigt, väldigt kär i. 60 dirham styck då, som sagt. Och de här köpte jag på hotellet. De hade butiker där och sånt. Mm. Vi kan gå vidare till Steve Madden. Här har jag köpt 2 skor. Och då kan vi börja med alltså, de här sneakersarna. Alltså ursäkta. Men kolla på de här. De är fucking rosa. Okej. Okay. Ja. Jag tycker alltså det är så jävla snygga. Och färgerna är ju helt fabulous. Man vill typ äta upp dem. Alltså oh, så nice. Och jag har faktiskt de här skorna i svart sedan tidigare. Som jag är ändå förtjusta i. Så att nu köpte jag då ett par rosa också. Och den här färgen var ju bara helt magisk. Och de här kostade 449 dirham. Och sen har jag även köpt ett par till skor från Steve Madden. Jag älskar Steve Maddens skor. Och jag har massor skor därifrån. Alltså hur mycket som helst. Steve Madden är min to go to när jag ska leta efter skor typ. För att jag hittar alltid någonting jag vill ha. Och de har alla möjliga i så jävla stort utbud på olika typer av skor. Och det är liksom bra kvalitet på grejerna. Nej men och de hade ju då massa Steve Madden butiker i Dubai. Så de här skorna köpte på 2 olika. Och jag tyckte bara det var så kul. För att då har jag redan spannat in vissa skor tidigare på hemsidan och sånt. Och sen så då fick jag se dem IRL och prova dem. Då köpte jag ju då ett par till nu. Och de andra skorna jag köpte är de här. Tada! Alltså Bratz. De här skriker Bratz. Och jag älskar ju Bratz. Alltså ni ser där står det Bratz. Och jag har skor i den här modellen. Alltså fast inte exakt samma modell. Men typen av klackar. Alltså ni ser att de är så stora här nere. Det verkligen skriker Bratz för mig. Så att jag har andra i liknande då från Steve Madden tidigare. Men inga i just den här modellen som är så klackar med öppen fot så. Ja. Och då köpte jag dem i lila för att det fanns bara min storlek i lila. Det var typ slut i alla storlekar och det gör inte så mycket för mig för att det var lite roligare än bara på typ svarta. Och plus att jag har insett att jag passar ganska bra i lila nu när jag blivit mörkhårig. Mm. Jag vet inte varför jag bara typ har börjat älska lila. Så att jag är väldigt, väldigt glad över det.
ändå. Och de här kostade 412 dirham. Och då var det efter rabatt. Och jag tror att de var, kostade 781 dirham innan rabatt typ. Något sånt, jag kan ha fel. Men det var ju typ halva priset på dem i alla fall. Vilket var jättekul. Vi går vidare och då kan vi ta Kendall & Kylie. Där hittade jag att de hade en butik då i Dubai. På The Dubai Mall. Och jag bara, jag måste gå in och kolla. Och då hittade jag en tröja jag vill ha. Eller en klänning kan man kanske det är. Okej, okay. Så här ser den ut. Så den är svart. Ja men typ en svart oversized tröja. Eller klänning. Alltså det är väl en klänning. Men det är som en oversized tröja. Ja, whatever. Ja, och så står det KK på hela då. Kendall & Kylie liksom. Ja, alltså jättesnygg, jätteskön. Jag kände bara att nej, men den, jag måste ha den. Ja, och den här kostade 640 dirham. Så den var ju ganska dyr ändå, kan man väl säga. Men ändå värt det skulle jag nog säga. Så att, ja. Vi går vidare och då kan vi ta Missguided. Där gick jag in, hittade ganska mycket jag ville ha. Men det fanns typ ingenting med min storlek. Men jag hittade den här kjolen i alla fall. Och det här är Playboy x Missguided. Så där de här, den här kaninen på. Och lite text. Så här. Ja. Väldigt, väldigt fina färger. Jag tyckte de gick ihop väldigt, väldigt fint. Och så har de här framme, eller typ vid sidorna, såna här som man kan justera lite om hur lång och kort man vill ha den. Och det är ju även en snygg detalj. Så ja, men en jätte, jättefin kjol. Det kostar 129 dirham. Vi går vidare och då kan vi ta ett mobilskal som jag hittade på någon sån här stånd, eller alltså sånt här som är mitt i gången på köpcentrumet liksom. För jag har en ny telefon och jag har inte så många mobilskal till den. Jag har bara ett, det jag har liksom. Och det är bara ett sånt här genomskinligt, typ ganska tråkigt. Och jag vill ha något som typ glittrar och blingar lite. Och då hittade jag det här. Så ser det ut så här. Så det är ett svart skal. Så ni ser hur det är bara wow, så fint. Och det här är från märket The Bling World. Och kostade 99 dirham. Vi kan gå vidare till en butik som heter Boots. Där de har typ apotek och typ smink och hudvård och grejer. Och där så hittade jag den här. Detta är Sugar Crush Body Scrub. Och det här är då en body scrub. Och den här vet jag typ var ganska inne. För typ när man är typ i högstadiet och sånt där kanske. Det var typ lite coolt att ha det här. För att, eller typ det här märket, för att det inte riktigt fanns i Sverige. Och jag vet att just den här scrubben typ var lite hypad. Ja, och den luktar fantastiskt. Den luktar typ lime. Jag tror att det är lime eller typ så här, vad heter det? Grapefruit typ. Grapefruit lime luktar den. Alltså den luktar så fräsch, jättegott. Och jag för mig att den här var väldigt bra. Så att den här då har jag igen. Och den här kostade 55 dirham. Men det var 3 för 2. Så att köp 2 och få en på köpet typ. Så att jag köpte även 2 stycken till Johanna också. Men de har hon hos sig. Vi går vidare till Bath and Body Works. Och här så köpte jag 2 ljus. För jag älskar deras ljus. Jag har haft ljus där från tidigare när jag har stött på butiken i länder där det har funnits liksom. Så att vi kan börja med det här ljuset. Och det här är då i Island Margarita. Alltså luktar så gott. Alltså sött och typ fräscht. Ja, det luktar typ sommar. Jättegott. Yes. Och de här ljusen kostar 39 dirham styck. Jag tror att det var rea. Och det andra ljuset ser ut så här. Tada. Nu hörni, det här är det bästa jag luktat på i hela mitt liv. Om ni har varit inne på Abercrombie, Fitch, så, och vet hur det luktar där, så exakt så luktar det här ljuset. Oj, ja. Ah, jag tyckte det luktar så fruktansvärt gott. Det luktar ju verkligen, alltså, det är ju typ en killparfym de har där inne. Som jag förresten har köpt. Jag kommer visa den sen. Ja. Men i alla fall, ja, ah, jättegott. Båda de här ljusen luktar jättegott. Ja, ah, väldigt, väldigt nöjd med dem. Vi går vidare och då kan vi ta smink. Jag har köpt 2 stycken sminkprodukter. Vi kan börja med på en typ random sminkbutik. Bara där de hade typ massor med olika märken. Jag kommer inte ihåg vad den hette, sorry. Men där köpte jag i alla fall ett Dior läppstift. Detta är Shine Lipstick. Intense Color Hydrating Floral Lip Care. Så den blir väldigt, väldigt mjuk på läpparna. Och den här är väldigt, väldigt lik min egna läppfärg. Vilket jag typ att det bara blir lite glittrigt. Och jag tycker det blir väldigt, väldigt typ skönt att lägga på den, för jag behöver inte riktigt såhär kolla i spegeln, utan jag kan bara gegga på den lite. Så här ser den ut. Tada! Ja, jättefin. Och så är den såhär skimrig och glittrig. Jättefin. Och jag har den här i en annan färg sedan tidigare. Har även haft just exakt den här färgen, men tappat bort den. Ja, så att nu har jag då 2 stycken igen. Vi går vidare till Sephora. Och där inne så köpte jag en ny ögonbrynspenna. För att min var slut. Och det är den här jag använder. Detta är Brow Pencil, en tinted gel. Så det är en gel och en ögonbryspenna i samma. Och den här är från Tarte. Och jag har i färgen Black Brown. Vi går vidare till Claire's.
Men den fanns i Sverige förut, men jag tror inte den finns kvar i Sverige tyvärr. Men i alla fall, där gick jag in jättefort och så hittade jag den här nyckelringen som är en liten hängig liten väska på. Så att här kan man lägga grejer. Och min plan är att jag tänker lägga hundgodis här, så jag kan typ ha fast den här på Millis koppel, så att jag slipper ha hundgodis i jackan, för det blir så kladdigt då när man sen ska i andra grejer och så blir det helt geggigt av typ hundgodis. Inte jättepopulärt hos mig. Så att den här har jag köpt då, så jag kan ha alltid hundgodis med mig här. Och den här kostar 85 dirham. Mm. Det är typ exakt 240 kronor. Jag trodde typ att den här skulle kosta max 100 kronor. Men nej, jag kollade lite priset innan jag köpte den. Utan jag köpte den bara, kollade priset efteråt. Hade jag vetat priset, jag hade nog kanske köpt den ändå för att jag vill ha den. Men det är mycket dyrare i Dubai än vad det är i Sverige. Med typ allt. Det är dyrt liksom. Du kommer bli lite chockad när du kollar på dina transaktioner sen efteråt. Så att ja, vi går vidare och då kan vi ta Abercrombie & Fitch. Där så köpte jag ju då, som sagt, som jag berättade, parfymen. Så det här är ju den som doftar i hela deras lokaler. Jag vet inte om det bara är jag. Jag vet att mamma och min lilla syster är också typ besatta av den doften. Men jag blir liksom så här, jag älskar den så otroligt, ni fattar inte. Och det här är då en killparfym, men jag kommer ha den till mig själv. Jag tror att jag köpte en sån här tidigare till typ några av mina pojkvänner. För att jag ville att de skulle lukta så, men nu har jag ingen pojkvän så att nu får jag lukta så själv istället. Jag kommer typ spraya den här i hela min lägenhet och på alla mina kläder. Alltså den luktar så gott. Minnen, alltså när jag luktar på den här, jag får flashbacks typ till godare yngre dagar. Men den i alla fall. 375 dirham kostade den. Sen då även på Abercrombie & Fitch så köpte jag ett par mjukisbyxor. När jag såg de här, jag kände bara att nej men alltså jag måste typ ha dem. För att de såg och kändes så jävla mysiga och sköna. Och de satt på en docka, en skyltdocka liksom. Jag bara nej men alltså de var typ jättefina. Så att jag provade inte ens de här utan bara chansade. De är gråa, lite så här ljusgråa, nästan lite vita typ. Och så står det Abercrombie & Fitch på ena benet. Och så har de lite så här tjockare, typ vita band, snören där. Så. Vilket jag också tyckte typ var lite extra fin detalj. De här är bara jättesnygga. Så att jag är väldigt, väldigt glad över dem. Och dessutom väldigt, väldigt sköna. Ja, och de kostade 65 dirham. Nej, förlåt! De kostade inte 65 dirham. Förlåt, de kostade 65 euro. För att av någon anledning så stod det euro på prislappen. Så jag vet inte exakt vad de kostade i dirham. Utan de kostade 65 euro. Ja, 65 euro, så. Mm. Sen det sista jag köpte in på Abercrombie & Fitch var den här tröjan. Det är en grå, bara lite typ oversized, långärmad tröja. Och ni anar inte hur mjukt det här tyget är. Alltså det är det skönaste jag har känt på. Det är så mjukt och jag vill typ bara gosa in mig i den här. Jag vill typ ha sängkläder i det här tyget. Alltså så skön, och det var därför jag köpte den. Tänkte typ att det bara kommer vara en skön tröja att ta på sig liksom. Och den här kostade 205 dirham. Vi går vidare. Det här var någon jag aldrig någonsin varit inne i tidigare. Splash at Centerpoint hette butiken. Och där köpte jag tre grejer. Vi kan börja med den här hoodien. Det fanns en kvar. Den här kostade 105 dirham, tror jag. Nej, 109 dirham verkar den kosta, tror jag. Ja, det är bara en oversized hoodie. En Barbie hoodie. Så ni ser Barbie-locko på den. Ja, och det var därför jag köpte den. Och den här är i storlek XL. Så att jag vet inte om det ska vara oversized. Alltså den, eller om den bara är i XL. Men jag tror nog ändå att den är lite oversized. Det är svårt för mig att avgöra nu. Eftersom att för mig blir det ju oversized. Ja, skitsamma. Jag har köpt den i storlek XL för det var den sista som fanns. Men ja, i alla fall. Bara en oversized tröja som jag tycker typ kan vara mysig att ha hemma. Det var typ därför jag köpte den. För att jag är så frusen av mig. Och det är så iskallt i min lägenhet. Så jag vill ha stora mysiga tröjor att ta på mig. Ja, vi går vidare. Då köpte jag även två stycken t-shirtar. Och de här kostade 35 dirham styck. 39 dirham styck, förlåt. Och de här tänkte jag typ bara ha som sov-t-shirtar. Jag tyckte att de var söta så jag bara, nej men alltså jag vill ha dem. Den ena är med Gustav på. En röd med Gustav på. Tada. Och den andra är grå med svampbob på. Alltså jätterandom. Men jag bara, nej men jag vill ha dem. Vi går vidare. Och jag börjar typ bli varm nu. Vi kör nu Pull and Bear. Jag älskar Pull and Bear. Heter typ alltid någonting där. Senaste i alla fall. Älskar Pull and Bear. Och vi kan då börja med det här setet. Så det är en byxa och en topp. Man köper dem dock separat. Men ja. Vi har toppen här. Så att den har, som ni ser, bara typ en arm. Så att den är liksom helt utan arm på ena sidan. Och så bara en arm på andra sidan. Ja, och den är lite så här, lite ballongig.
lite, den sitter lite löst och så här. Ja, ni fattar, ni ser, jag kommer lägga try-on i liksom så. Toppen, jättefin, jättefin. Och toppen kostade 89 dirham och det var efter rabatt. Den kostade 149 dirham innan, så det var på det alltså. Och sen då byxorna ser ut så här, alltså det är bara på stora, jättefina. Alltså jag tyckte verkligen att det här sättet var så fint. Det såg så bara så här mysigt, jättetrevligt sätt bara, alltså så jävla fint. Och de här byxorna kostade förut 169 dirham, men kostade nu 129 dirham. Så att detta var ju då på rea. Ja, väldigt, väldigt nöjd med det. På Pull & Bear så köpte jag även den här tröjan. Det är en randig, lite croppad ändå, med polokrage så. Jag kände typ att bara att det var någonting typ som var bra att ha. För jag typ velat ha en bara svart och vit randig tröja som är långärmad, för jag har bara typ en t-shirt. Så att jag är väldigt nöjd med den här. Och den här kostade 149 dirham. Och den här var inte på rea. Vi går vidare. Även på Pull & Bear så köpte jag den här klänningen. Det är bara en svart basic klänning med så här tunna band. Den här kostade 55 dirham efter rabatt, så att innan rabatt så kostade den 75 dirham. Helt fantastiskt. Ja, väldigt, väldigt nöjd med den. Vi går vidare och då kan vi ta Forever 21. Och där så köpte jag en klänning. Och det här är en stickad, så här ribbad, grön klänning som är lite högre i halsen. Och så är den långärmad, men den har liksom hål för axlarna. Vilket bara är så här en fin, cool detalj liksom. Och alltså färgen, hörni, den är verkligen knallgrön och jag älskar det. Alltså jag älskar det. Ja, jag tyckte bara att det var lite kul. Den fanns även i svart och jag tänkte ta den svarta först, men sen bara nej, vad tråkigt. För när den fanns i den här gröna, jag bara nej, men alltså jag måste typ ha den i den här färgen. Och så är den lång, så att den går typ ända ner till fötterna. Så att, ja, lite svårt att visa här, men den är jättelång då. Jättemysig. Perfekt nu till vintern. Och den här kostade 179 dirham. Nu har vi två butiker kvar och det är Bershka och Zara. Vi börjar med Zara. Här har jag köpt två stycken toppar. De här kostade 79 dirham styck. Kan jag säga dem nu på en gång. Och det var efter rea. Innan så kostade de 129 dirham styck. Nej, 129 och 119. Den här kostade 119. Den är orange. Och så är den croppad. Så det är ett linne, liksom croppat linne. Och så på sidorna har den en sån här snörningsdetalj. Jätte, jättefint. Och ja, alltså jag kände typ att jag ville ha lite roligare toppar. Typ crop tops toppar. Jag inbillar mig att jag typ inte har så gott om det. Men det har jag nog egentligen. Men i alla fall så jag ville ha den. Mm, jättekul. Och sen den andra jag köpte ser ut så här. Så den är blå. Tyckte det var lite kul att de är så färgglada. Det var typ därför jag köpte dem. Och detta är då ett linne med hål typ över tuttarna. Bara så här. Ja, men tyckte det typ att det var coolt. Den här är också ganska kroppad. Inte jätte, ändå liksom ganska kort. Ja, väldigt, väldigt nöjd med de här två. Yes. Och nu hörni har vi kommit till den sista butiken. Och det sista då för den här videon. Det är dock ganska mycket grejer. Inte överdrivet, men lite. Och det här är då från Bershka. Och jag älskar Bershka, alltså jag hittar alltid hur mycket som helst där inne när jag är där. Så att vi kan börja med det här sättet. Och jag har lite blandade känslor över det här. Men jag kände verkligen på en gång när jag såg det, jag bara, nej men jag måste ha det. Jag blev typ så glad av att se det här. För att, alltså kolla på tyget liksom. Här har ni toppen. Så det är liksom en, den är jätte somrig. Så det är liksom en crop top med lite typ tyget eller lite så här i mesh. Jättefin. Och så har den band om man knyter bakom nacken. Och där har den liksom pärlor, ser ni? Alltså jätte, jättefin. Alltså helt fantastisk. Och till den, eller man köper separat, kommer det då en kjol. Och det här är en ganska så här lång kjol som har, den är liksom dubbla lager med tyg, så att upp till är den ändå så här tjockare, så den är inte genomskinlig upp till, men den ner till är den lite mer genomskinlig. Och så har den även någon slit på sidan, så. Och så mönstret, eller tyget ser ni, det är ju helt magiskt. Alltså när man blir typ glad av det här, i alla fall jag. Och likadant där så har den band där man knyter fram till, bara som en detalj med pärlor. Liksom så. Och den här kjolen kostade 149 dirham innan rabatt. Men med rabatten så kostade det 99 dirham. Och toppen kostade 89 dirham efter rabatt. Innan rabatt 119 dirham. Sen så köpte jag även in på Bershka en lila klänning. Och den här köpte jag typ mest för att jag ville ha något lila till mina skor. För att jag, när jag var där Dubai så kom inte jag riktigt på om jag hade något lila hemma. Så det ville jag ha. Jag ville köpa det ifall det var så att jag inte hade det. Och så hittade jag ändå den här som jag tyckte om väldigt mycket. Och jag bara, men perfekt, då köper vi den. Så det är liksom en lila, så här ribbad, långärmad klänning. Rätt så basic. Men den har ja, alltså vad ska man kalla det? Den har liksom, så det går rakt över längst hela klänningen. Som en liksom flätad, det är band som, den har liksom som ett, det är som att den är avskuren och ihopsydd, ni ser. Ja, jättesvårt liksom att förklara, jag vet inte ens vilka ord jag ska använda. Men jättecool detalj bara, att det liksom går så tvärs över klänningen.
skitsnyggt. Väldigt, väldigt nöjd med den. Och den här kostade 79 dirham efter rabatt. Innan rabatt 169 dirham. Så det var ju typ nästan halva priset. Och nu hörni kommer vi till de två sista grejerna för den här videon. Och det är två stycken svarta klänningar. Och de här klänningarna kostade 119 dirham styck. Efter rabatt. Och innan rabatt 199 dirham styck. Och vi kan börja med den här. Så det är en svart, ganska så här basic klänning, tight, svart klänning, kort liksom. Men den har nät, den är nät typ över brösten och upp mot halsen. Som ni ser, alltså så här jättecool detalj verkligen. Jättesnygg verkligen och så skön, nice, stretchy. Alltså älskade den. Så att ja. Och sen då hörde ni nu den sista klänningen. Den är fram till typ väldigt så här basic svart. Så modellen är lite lik den tidigare liksom ändå. Men sen bak till så har den ett hål i ryggen. Så den är typ lite öppen. Typ halva ryggen är lite öppen här nere så. Och så har den guldkedjor. Två stycken guldkedjor som korsar varandra. Som hänger ner som en så här fin detalj. Alltså ja, båda klänningarna är jättefina. Väldigt, väldigt nöjd med dem. Och ja, det var då allting på den här videon. Det var allting jag köpte i Dubai. Så att jag har hållit igen lite på shoppingen ändå för att vara mig. Men jag fattar ju att jag har köpt jättemycket och det har ju varit dyrt. Tyvärr. Men man blir lite uttråkad om man bara ska ligga och sola hela veckan. Så att det blir typ att man vill ut och shoppa lite och så. Ja. Jag är i alla fall jättenöjd med allting jag har köpt. Så att det är värt det. Verkligen. Och det var då allting för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Och jag hoppas att ni tyckte om min Dubai-vlogg också jag gjorde. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Gillar ni den så får ni jättegärna lämna en like. Och glöm inte att kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Annars så får ni ha det så jättebra. Så hörs vi i nästa video. Hejdå.